Igår släppte Funko The Dark Knight Trilogy NFT-kollektionen. Självklart så köpte jag några packs och i denna video kommer vi att öppna upp de där packsen för att se vad det är jag drar. Men dessförinnan så kommer vi att titta på vad är det man kan dra, eller helt enkelt vad är det man vill dra ur det här setet. Så att låt oss gå till Redeemable-sidan för att se ja, vad det är man kan dra. Så tittar vi på själva Grailen. Det här är ju det kortet, eller den Funkon som man helst vill dra. Det är oftast Grailen som är de svåraste att dra och de som har allra mest värde. Och just denna är en väldigt snygg version av Harvey Dent, aka Two-Face, som vi ser som är väldigt detaljerad här med det brända halva ansiktet. Den som jag tror kommer vara mest värd bland de legendariska Funkosarna, det är just denna Bane. För den här Banen håller dessutom Batman-masken i handen, som kanske inte syns jättetydligt här, men som man kan se i andra bilder. Sen så tror jag att Bruce Wayne kommer hålla lite värde. Det kommer inte vara jättesupervärt. Och tyvärr finns det ingen Batman här, så Bruce Wayne är det närmaste vi kommer till Batman då, förutom Bane som håller i masken. Den som jag tror kommer vara lite mer värd än Bruce Wayne och den sista som jag kommer visa alldeles strax, det är Scarecrow. Och anledningen till att jag tror Scarecrow kommer vara mer populär, det är för att, ja, masken i sig och detaljerna. Och sist men inte minst, den legendariska som självklart är nice att dra, men som jag tror kommer ha minst värde, det är Selina Kyle. Tyvärr brukar Selina Kyle och Catwoman Funkosarna inte ha så jättemycket värde. Och givet att det inte är Catwoman så tror jag inte att den här kommer vara superpopulär. Och sen så, ja, sista egentligen. Man kan inte dra denna, men lyckas man köpa eller dra alla kort i hela setet, förutom legendariska och Grail-korten, så att alla commons, uncommons, rares och epics, då kan man i slutändan då claima den här Freddy Funko as Lieutenant James Gordon Funko. Inte den snyggaste i min mening, ser ut lite som Ed Sheeran, men en helt okej Freddy Funko. Men låt oss öppna upp då mina packs för att se vad vi drar. Så vi börjar med första packet här helt enkelt. Första kortet blir Bane Uncommon, en Batman Common, Scarecrow Uncommon, en Selina Kyle Uncommon, The Joker Rare, nice, en till The Joker Rare, okej, okay. En Batman Common, en Bruce Wayne Itax Common, Batman Bronze Common, en Commissioner Gordon Rare, okej, okay. En till Commissioner Gordon Rare, så två dubbletter, Joker Common, Batman Bronze Common, en till Rare Scarecrow och en Batman Common. Så jag tror det var fem stycken Rares. Andra packet direkt. Och det första vi drar är en coin. Nice, det är ju extra grejen. Och sen så var första Epic. Nice. Batman från The Dark Knight tror jag. Första gången han stötte på Jokern, om jag inte minns fel. Och här, ja, spelar han upp igen då. En Uncommon Bane, en Common Scarecrow, en, oh, en legendarisk Scarecrow, så vi drar en Redeemable. Yes! En Legendary i alla fall, ingen Grail. Och jag ska säga att det är nog, den som jag helst ville ha är nog Bane, men jag är nog ganska nöjd med Scarecrow också, så att säga. En Uncommon Selina Kyle, en Common Joker, en Rare Bane, okej, okay. En Rare får vi också då. En Epic, en Legendarisk, en Rare, nice. En Common Catwoman, en till Rare, en Freddy Funko as Lieutenant James Gordon. Så nu kan ni se ungefär vad den där royalty hade sett ut. Jag vet inte hur många back-to-back jag har fått här, men det är väl tredje, tror jag. Ah, ja, en Common Selina Kyle och sista en till Rare då, Bane. Så att väldigt många Rares har vi dragit. Och jag tackar inte nej, det var faktiskt ganska bra öppningar, i alla fall i jämförelse till Flintstones-släppet. Vi fick en Epic, en legendarisk, det är det som man vill dra ur de här packen, så att man har en Redeemable, en Scarecrow legendarisk, yes! Och sen så den där Batmanen såg ju inte så dåligt tokig ut heller.
en lyckad öppning helt enkelt skulle jag säga. Och det var allt för idag. Så att jag tackar för att ni tog er tiden att kika på min öppning. Gilla gärna videon, lämna en kommentar om vilken är er favorit redeemable, vilken hade ni helst velat dra om ni kunde välja en, och se till att subscriba eller prenumerera som det heter på svenska för att veta när nästa video kommer. Jag ser fram emot nästa släpp i alla fall. Tack för mig!